En av de största utmaningarna som AI-teknologin ställer oss inför är rollen för mänsklig kreativitet, när så kallad generativ AI producerar text, musik, kod, bilder, video, ja i princip vad som helst. AI-modellerna har tränat på digitala versioner av nästan all mänsklig kultur. Man kan fråga sig om detta verkligen är moraliskt eller juridiskt riktigt, om de stora IT-bolagen därför bör betala för att träna på de digitala versionerna av i princip allt mänskligt skapat, musik, foton, målningar och texter. Oavsett hur detta kommer avgöras i domstolar och regleringar står vi inför en helt ny situation där maskiner kan producera vad som tidigare ansågs exklusivt mänskligt. Som en uppsats om mitt sommarlov eller en pianosonat. Inget djur har en sådan förmåga. Mitt namn är Clemens Cavallin och jag är professor i religionsvetenskap vid NLA-högskolan i Norge och utbildad bildkonstnär. I denna serie av videos om AI ser vi tillsammans på några av de frågor denna nya och kraftfulla teknologi väcker i ljuset av kristen tro och mer specifikt den katolska kyrkans lära. Vad återstår för mänskligt skapande om maskiner kan generera i princip vad som helst? Också det som tidigare krävde intelligens, emotionellt djup och finkänslig kulturkunskap. Hur vet vi vad som faktiskt är resultat av mänskliga upplevelser eller bara skicklig simulering baserad på matematiska beräkningar? Det finns flera sätt att hantera denna situation som blir mer radikal allt eftersom modellerna blir mer kompetenta. Man kan hävda att det alltid kommer gå att se skillnaden mellan robotens poetiska alster och de mänskliga poemen. Undersökningar verkar dock antyda att så inte är fallet. Samma sak gäller tanken att de flesta skulle föredra mänsklig musik framför den som är gjord av AI. Det går inte längre för det mesta att höra någon skillnad. En annan strategi är därför att istället se mänskligt skapande och AI-produktion av kultur som ett samarbete mellan biologisk och artificiell intelligens. Frågan är dock om man i ett samhälle som vill ha mycket och billigt är beredd att betala priset för den mänskliga kreativiteten. Tänk på billiga massproducerade kläder i förhållande till skräddarsydda. På ett sätt är detta alltså en fråga om möjligheten att kunna leva på kreativt arbete på samma sätt som med alla andra hotade yrken. Det gäller ju till exempel också finansanalys och medicinska diagnoser. Samtidigt vill ju denna videoserie ställa frågorna som AI ger upphov på ett djupare och mer andligt plan. Det handlar inte bara om ekonomi eller om tillfredsställelsen i att skapa. Vad som står på spel är också vad det innebär att vara människa. Kanske har industrialiseringen tillsammans med byråkratiseringens alla blanketter och formulär i hög grad redan reducerat det mänskliga till fyrkantiga och opersonliga funktioner. I varje fall det som värdesätts. Som forskare blir jag belönad om mina publikationer får poäng enligt ett rätt så stelbent system. Inte för kvaliteten på själva innehållet. Men är vi inte mer än biologiska mekanismer som utför specialiserade uppdrag som har skapat färgglada illustrationer för en serietidning eller hitmusik för Spotify? Men vad är då detta extra? Enligt judisk-kristen tro är människan inte bara skapande
kreativ, utan hon själv är skapad. Tänk på detta en stund. Det innebär, om det är sant, att du faktiskt själv är ett konstverk. Något som konstruerats efter en plan, en idé. Till exempel, låt oss säga att du har gjort en skulptur av en fågel. Du har till och med målat den noggrant och står nu framför den och ser på den med både glädje och stolthet. Samtidigt som du är något trött av att ha hukat dig koncentrerat så länge. Du har därmed en relation till det du har skapat. Du sätter värde på denna fågel än om du hade köpt skulpturen. Det finns något av dig, din personlighet, i det du skapat genom ditt val av fågelart, hur den sträcker på sina vingar, kanske som en örn, eller ser ner försynt som en duva. Fågelskulpturen har dock ingen medveten relation till dig. Den kan inte vara tacksam för att det har blivit formad. Men den bär alltså spår av dig och är på det sättet länkad till dig. En kristen förstår sig själv alltså som skapad, och till skillnad från en skulptur så kan vi reflektera över vad det innebär. Men låt oss först inte tänka på oss själva utan på skaparen. Om Gud som har skapat människan är god, så är också hans skapelse god. Och när han ser på det han skapat så gör han det med glädje och stolthet. På ett liknande sätt som vi gör när vi ser på vår fågelskulptur. Teologer kallar detta för en analogisk likhet, det vill säga den gudomliga kreativiteten och den mänskliga liknar varandra. Men de är samtidigt mycket olika. Bland annat hur de förhåller sig till sina skapelser. Vi är ju inte allsmäktiga, allvetande, eviga gudar, utan dödliga, rationella djur som både blir sjuka och som sagt dör. Samtidigt finns det enligt kristen tro alltså spår av det gudomliga i oss som gör det möjligt för oss att skapa i vår tur. Jag tänker att vi i några fler videos ska se på aspekter av vad detta innebär. Det vill säga att samtidigt vara skapad och att skapa. Och det som skiljer en staty av en fågel till exempel från en AI-modell är att den senare kan ha en dynamisk relation till oss, sina skapare. Den kan tala begripligt, utföra olika uppdrag, det vill säga vara en agent, och skapa, med andra ord generera ting, till exempel en staty av en fågel. Men den kan också potentiellt konstruera andra AI-agenter som den i sin tur kan ha konversationer med. Det finns mycket att tänka igenom i relationen mellan den oskapade skaparen, Gud, den kreativa skapelsen, människan, och hennes producerande skapelse, AI-agenten. Men låt oss avsluta denna första video om kreativitet och AI med följande bibelcitat som är huvudpassagen för tanken om människan som Guds avbild, på latin Imago Dei, från första Moseboken. Gud sade: vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. De ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen och alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem.